Ja, nu alla ni där hemma, först och främst tack så mycket för alla bidrag. Vi har ju bett er minnas vad er mamma framförallt då lagade för mat hemma. Det kanske fanns en del papper också, men nu ska det handla om husmödrar. Och vi talar om det här apropå Maj-trilogin där det är så mycket mat. Så många har velat veta mer om Majs mat. Och nu har det kommit en sån bok, I köket hos Maj heter den. Och det är förstås Kristina Sandberg som sitter här som har skrivit Maj-trilogin. Och tillsammans med Lotta Kulhorn som har formgivit väldigt många böcker och varit med i det här arbetet också. Tunga och kåldolmar är favoriträtter när våra tittare får berätta. Var ni överraskade? Ja, tunga, det är inte så ofta man, men det finns ju att köpa. Jag har blivit bjuden på det hemma. Ja, det är vissa rätter som verkligen har försvunnit. Ja, de har typ i mitt liv försvunnit alla. Jag är nog lite överraskad över tunga. Ja, det är också, men det kanske var också att Helena började prata om det, Helena von Zweigbergk. Jag tänkte börja med att be dig läsa lite ur den här boken, för den handlar ju om den här atmosfären kring husmodern som vars främsta uppgift väldigt mycket var att laga mat. Precis. Och jag tänkte att jag ska läsa när Maj bjuder till kalas i mellandagarna sin första jul som gift när hon är höggravid. Och hon bestämmer sig för att göra gädda för och första gången. Vad är vi för år? Vi är år 1938. Mm. Så då kan det låta så här. Hon ska bjuda hela sin nya stora borgerliga släkt på middag. Hur mycket gädda behövs för så många? Måste man räkna med ett par hekto per person? Det är skillnad på helfisk och filé. Åh, nu sipprar det i svettkuddarna igen. Men det är förstås bättre att ta till i överkant. Kokt potatis. Ska hon räkna med 4 per person? Ja, men det beror ju på storleken förstås. Gädda har ju ingen inneboende finess. Den där gäddan vill mig illa. Ingen elegans. Bara grov och bonny. Ja, men mammas överste bjöd alltid på gädda på annandagen. Och överstens var ju inga enkla människor precis. Fisklukten om fingrarna, den feta rökta laxen. Gnid dem med citron. Men hon har ingen citron. Mm. Ja, hon verkligen grubblade. Det var hela dagen verkade som gick åt till att både tänka ut och inhandla och laga. Ja, det var ju så. Min mamma tyckte inte om särskilt mycket att laga mat. Och det var ju liksom, hon var ju hemmafru så det var ju tufft då. Mm. Absolut. Din mamma tyckte inte min heller. Mamma tycker inte heller om att laga mat. Så det är inte givet bara för att man väljer att vara hemmafru eller ibland inte valde ens. Nej. Hörrni, nu måste ni berätta vad tänker ni bjuda oss på här? Vi har gjort laxpudding. Just det. Det tycker Maj mycket om. Så att det vad är det för årgång på den skulle man säga då? Receptet i kokboken är från 1952. Ja. Men det kan man nog ha gjort tidigare också. Får jag bjuda på lite laxpudding? Ja, tack. Vad säger ni om bönsoppa som ju Tore försökte förföra Elsie med? Ja, men det är väl, låter som en väldigt tidsenlig. Ja, det är typiskt det uppländskt. Ja. Jag tror inte det är vanligt. Men är det bönor då? Är det bondbönor? Ska man ha, vad är det här nu? Morotsslantar och persilja. Syrat smör till och citron till. Och citron. Ja, och det här rätten skulle man ju kunna tänka sig passar idag. För att absolut. Man gör allt i ett och stoppar in i ugnen. Ja, och det är bra om man har rester av lax eller kokt potatis över. Precis. Och porslinen känner man igen från 30-talet, va? Ja, det är pyro. Hur har det varit att formgiva den här? För den är väldigt rolig. Jag måste nästan visa. Det var fantastiskt. Det började ju med att jag tänkte, ska vi liksom låna ihop porslin och ta en massa bilder? Men man har ju, eller när jag började titta så jag skissade med lite gamla, riktiga bilder. Och vi ska se, jag måste bara visa den här för det är så roligt. Det är så här man kan komma ihåg att det såg ut i gamla kokböcker, men det är nytryckt. Man måste nästan ta på det. Med fläcken efter maten och blyertsanteckningarna. Ja, det, vi alla håller ju på med det hela tiden. Man känner igen, man gör det själv nu, skriver små noteringar. Ja. Men det här kämpandet för att det gällde då att den här maten skulle varieras och stå på bordet. Inte bara när man har gäster som du beskriver, utan det här handlade ju också om när familjen skulle komma hem. Ja, precis. Att det var hennes huvuduppgift. Det var ju hennes. Och det som jag tror ganska få vet om är ju att det
det var så mycket samhället. Samhället gav det här uppdraget till husmödrarna och hemmafruarna i folkhemsbygget, i liksom den här tanken att vi skulle få det bättre, att vi skulle bli moderna. Och då behövde vi få en bättre folkhälsa. Mm. För många hade ju levt otroligt fattigt, med otroligt dålig kost, med stora alkoholproblem. Bara liksom sekelskiftet 1800-1900. Så det här var en, liksom här ett led i folkhälsan? Det här var verkligen ett led i folkhälsan. Mm. Sen var det ju olyckligt att kvinnorna inte kanske tackades för det här, eller riktigt, att man inte riktigt synliggjorde det. För det är en röd tråd egentligen genom din trilogi. Tack. Ja. Att man har liksom nästan föraktat, och det är en parentes brukar man säga, hemmafruarna. Och deras arbete har man liksom inte sett som ett arbete. Nej, och man har inte sett kanske till de här, alltså de ekonomiska strukturer som var, att långt in på 30-talet kunde kvinnor avskedas när de blev gravida eller gifte sig. Det var sambeskattningen som gjorde att det kanske inte lönade sig alltid. Så att det fanns inte barnomsorg. Så att uppdraget var ju liksom till husmödrarna och kvinnorna att sköta den här barnomsorg, sköta allt hemarbete. Och sen när kvinnor behövs på arbetsmarknaden, då förändras retoriken. Och det var ju väldigt bra att vi fick komma ut på arbetsmarknaden. Men då börjar man tänka att men det hemmafruarna gjorde, det var väl ingenting. De gick ju bara hemma och drog benen efter sig. Det här var god. Den är liksom, den kan man nog få en renässans. Ja. För att lax är ju idag billig mat. Det är billig mat. Det var ju lyx. Kyckling var också lyx. Ja, det var riktigt fin mat. Vad tyckte du, Elsie? Det är gott. Mycket bra. Var du bra på att laga mat under de där åren när du hellre ville skriva någonting annat? Jag lärde mig småningom om mina vänner och släktingar säger att jag har bra på det. Jag har ju fantasi. Jag tycker om att dutta i lite det och det och lite det. Och se vad det blir. Inte följa recept. Vi skriver och sådär. Det i kokboken att Maj följde inte receptet. Hon la till och ifrån. Utom i början. Då var det viktigt. Men strikt. Sen så smakar ju hon. Det är därför jag inte är bra på att baka. För att då måste man vara mer precis. Lotta, hur har det varit att kliva in i Majs värld? Ja, men det har varit underbart, men det känns lite som att jag alltid har varit där. För jag har alltid tyckt så mycket om den där tiden. Vilken tid pratar du om då? Då tänker jag 30, 40, 50-talet. Mm. Och jag tänkte jättemycket på min mormor. Jag har hennes verktyg i köket som hon hade. Vad har du tänkt när du tänker på mormor? Men jag tänker hur hon har stått där och gjort och hur maten liksom är. Mm. Alltså de här svartvita bilderna man har från barndomen känns så långt borta. Men maten har vi liksom alltid. Vi bara fortsätter att laga och vi säger till varandra, men du kan göra sådär, det blir bättre. Jag tycker det är så. Lagar du din mormors mat? Recept? Ja, jag har behållit hennes gamla kokböcker. Och inte jämnt. Ja, just nu håller jag faktiskt på att göra det varje dag. Vad gör du för någonting som du minns från din mormor? Jag gör inte hela paketet, utan jag tar någon liten grej. Jag lägger in rödbetor. Min mormor har lagt in ättiksgurka, kommer jag ihåg. Inte sån här. Nu gör jag en pressgurka utan mer de här färskgurka som hon la jättegärna. Ja, men jag gör någon liten grej. Jag gör mycket fisk i ugnen. Vit fisk håller jag på att träna på. Vit fisk, dill och tomatpuré. Vad gott. Var det din mormors? Ja, eller det är från böcker från hennes tid i alla fall. Eller från min. Det här är faktiskt min son. Det fanns ju ingen naturligtvis internet. Så man samlade i små urklipp och små klippböcker. Och man hade kokböckerna mycket längre. Så det kunde vara en 10-års anteckningar i en kokbok. Men Tore, vad gör han för specialare när du kommer hem? Då? Ja, vad han gör när jag kommer hem, det vet jag inte. Det blir väl en överraskning. Mm. Men min son brukar säga när han ska komma och hans fru ska komma hem, men vi vill ha Tore sill. Mm. Och då är det alltså stekt sill med mycket stekt gul lök och stekta äppelskivor. Mm. Och det blir så gott. För sillen har överlevt. Ja. Den hänger ju med. Ja, den hänger med. Det är en underbar. Det var faktiskt jag. När jag skrev Maj-trilogin så tittade jag en hel del i Skansens järnhandlarbostad från 30-talet för att också få det här att det var inte så ljust och funkigt som vi kanske tror idag. Det var ganska mörkt och murrigt. Men där så berättar ju också den guiden att sill blir ju fest
så sakta på 30, 30, 40, 50-tal, för det har ju varit liksom fattig mat tidigare. Ja, så att, så att det är ganska också sent i vår historia som det, det blir midsommar och jul och så. Och strömming samma sak. Det fick man ju le. Jag som uppväxt i skärgården, det var ju det man levde. Precis. Så att för mig i trilogin så är det ju så att hennes bröder, de vill ju inte äta sill och strömming och så, utan de vill ju ha kött. Nej, som har vuxit upp mycket fattigare. Så. Ja. Du, bildning har ju du skrivit och funderat om. Ja. Mm. Hur tänker du? Vad är bildning egentligen? Ja, det är ju en jättestor fråga. Jag, i den här antologin om bildning så skriver jag om min egen liksom, bildningsresa. Och att man måste ju vidga begreppet så mycket och ge plats för så många röster och så många erfarenheter som möjligt. För det är ju lätt att man, om man slår fast en bildningstanke, att det ska bara vara en specifik kunskap eller en specifik kanon. Mm. Där många berättelser då uteblir eller inte får plats. Idag har vi många kulturer i Sverige. Och jag har tänkt mycket på en iransk gäst som jag hade här som sa, det är inte alltid så att vi utbildar när vi kommer hit, men vi har bildning allihopa när vi kommer hit. Mm. Och det är en sån här gemensam nämnare som man har med den persiska kulturen, litteratur, musik, poesi och sådär. Och mycket annat. Och jag började fundera på, vad har vi i Sverige motsvarande, som vi alla delar? Ja, jag önskar jag kunde säga någonting om det, men det kan jag inte. Jag vill mena att hjärtats bildning är en sak. Och det låter så, det låter romantiskt, det är lite konstigt, men det är det. Att vara en människa som tänker och inte är egoist, utan verkligen bryr sig om människor och förstår när rätt sak ska sättas in på rätt plats och så vidare. Det är en bildning. Men som lite grann har ju du skrivit om, vet jag, i den här antologin, att husmorn som skulle kunna vara den person du beskriver får ju inte riktigt någon plats. Nej. För det är ju lite grann, tycker jag, patriarkaliskt att det är, vilka är det som bestämmer vad som är bildning? Det har ju varit män, bildade män genom historien. Ja, men precis. Så därför så har vi inte haft särskilt stor kunskap om husmödrarna och kvinnornas hemmafruarnas historia. Även om det har forskats, för det tycker jag är så viktigt. Alltså det finns ju många historiker och idéhistoriker som har skrivit om det här. Men det är ju inte en allmän kunskap som krävs av skolelever. Mm. Och sen är det väldigt många, tror jag, av dem som tvingades till att bli husmödrar som i likhet med dig hade annan längtan och det som inte fanns plats eller möjlighet till. Och då för att visa också att vi kvinnor kan göra samma saker som män och utbilda oss och ha kvalificerade yrken, så var man väl kanske också tvungen att ta avstånd lite för det som förknippas med feminitet. Innan vi slutar här måste jag bara säga, efterrätten, vad är det? Det är toskapäron. Oj, det känner man igen. Ja. Lite flagad mandel på konserverade päronhalvor. Just det, allt var ju konserverat. Ja. Och den där rätten kommer jag ihåg att vi fick på 70-talet. Mamma brukade. Och så till det är det vispgrädde. Ja. Man kunde ju också lägga en sån här after eight-skiva på päron in i ugnen. Det är ganska väldigt enkel att gå. Jag kommer ihåg när man hade päronhalvor i ugn och så la man mint choklad på. Precis. Och så smälter det, så man inte ordentligt. Ja. Jag kan väl säga att toskapäronen, det är det som Maj misslyckas med gäddan, kan man säga. Ja. Men toskapäronen blir lyckad. så att vi tänkte att hon måste få glänsa lite. Hörrni, tack för att ni kom hit. Recept finns i boken och de här grejerna var jättegoda. Vi har smakat på laxpudding, kan man verkligen. Ja, det är ett bra. Nu ska vi hugga in på det här och ni där hemma får nöja med att titta och laga dessvärre. Men jag är tillbaka imorgon igen med nya gäster. Välkomna då.